kapittel 2 og vi tås av synder om hans ost. Skal dere finne det på en. Og i halte vi gjør bare til her at vi leser det første og skje i versen. Det er alt mer at takk oss lutsen sammen om at vi tås av sørst av tås av om etter her at Herren Jesus han asjon hans er stra hinn og fyrsta kærlega tøynon. Hugsa tøy om hverjon du erst fattelen fra og vend vi og gjør så om versk som avur. Annars kom jo at det og skal flyta jøsastekka tøyn ur steg hans er om du venter ikke vi. Men ta hever tu at du hætar versk Nikolajatonna som i hætar vi. Tan i øyre hever høyre ta som anten sier vi sankomna. Tan i sikrar honom skal i djeva at ete av træ i lufsens som ui paradis i gods. Måte herren siknas ut år for stora bæra navnskilt. Nu, ta som vi nu skulle være hitje etter møyre til her. Jeg vil lukke hitje etter attor og i hessan sammanhengen som vi hever her. Og jeg kallet seg talene, høyre til som anten sier vi samkomne. Nå, oppenberingen som vi så, jeg sier her oppenberingen kapittel 2, her det at vi begynner opp på at det er skje samkomne. Det er skje samkomne som i Asia, og hvis det her var det, nå ikke bøyblene, så kunne det ikke, altså i 2-3-2, altså her på bøyblene, så synes jeg at det er sånn ivelid i vår samkomne. Det er ikke så nekk inn av ivelid i samkomne i Efesus, på en løs er det ikke så nøy at jeg kjenner det her, for jeg kjenner at jeg stender ui her på en. Men her er samkommet for at det ikke er noe mer etter tog. Men dette her er skje verilige samkommer, og det er til å se ut hos kvinnen, og så ikke av korten, så ikke av det hver der er. Og hva har Herren Jesus valgt akkurat hese skje samkommene ut, å skrive et personlig brev, og legge meg til, det er utrolig viktig at dette er et brev som Jesus selv skriver til sin egen samkomm. Han skriver at det er sånn at vi skulle vite hva han sier om samkomna. Og vi har langt hukt etter året tjej samkommer, til at oss er om fullkomløyka. Og selv om det var det ære samkommer og øsne her i Slokunen, men her ser vi valgt der ut. Og til at vi at dette her er tjej samkommer, er Efesus er nok den første som ble stående, så er det henne som er stående ut fra samkommene. Men heter øsne en fer, vi kunne si at hvis en postmæver skulle fære vi postet, så var det hatt at han rotan som vi sitter her i oppenbæring 2, kapittel 2 og kapittel 3, som han ville fære. Og det er også sånn at båtskapene ville fære kjøtt ut. Og mulig er det at han har valgt disse her tjej samkomner som ui samkomne her på en. Nå, det som vi har sett, vi har sett det at i første kapittel, og i første kapittel, här har vi sett detta att Jesus är stordare gjordor och vi visst ju av medan han heter att det som Johannes säger att han säger Kristus stordare gjordan till detta här. Vi läser vers 12 i första kapitlet nu i uppenbaringen. Det är Kristus som är stordare gjordor. Han säger här jag väntar mig av att sucha kvart av värld för rött och talar vi med och ta jag väntar mig så är tjej ljösa stackare av gudlig. Att det är symbol av alla sankum. Den fullkomna sankumman. Lägg märke till, hon är här i himlen. Och han ser Jesus, så ser han sankumna av gudlig. Hon är fullkommen. Hon är dördare gjörd på tammatan. När Kristus är värsk i livet. Själv han det vi som livet gör nu. Vi skulle vara riktigt borstor och få dördare likam. Men hon är fullkommen. Här är ungens hint. Och så ser han vad vi är i vers 13. Och i mittlen ljösa stackare av ögon. Som lydkist människa sina. Så här sjutsar vi att Jesus att han är i mittlen sina samkomma i himlen. Och här tar vi oss också att vi är så långt och nu ut i himmelska i himlen och ser man vid honom. Och det här som i allt är så helt fantastiskt att långt och här sjutsar vi att samkomman hon är i himlen, samma med Kristus. Hon är sett ut i himmelska höjmen och i honom. Hon är här och tjej, tar ta sig om fullkomlöka. Så här sökar vi att långt här får vi ett symbol i att öll de som är frälst, de är långt här. Nu är frälsan inte väl ärvig så tycker vi inte att det är att säga sig mynden här. Men här är öll samkomman, tog verset är fullkomlig i Kristus och tog är det att han ser annan stadväck nu som öll är långt här vid honom och ut i himmelska i Kristus. Så att det här är det som vi kallar och har stöv i Kristus. Och har stöv i Kristus är att vi långt är sett utan himmelska höjmen. Så har vi färgen i Efesbrevet i kapitel 2 så lägger vi märke till att Paulus för in och han visar oss att han säger vi var dig och missbrotten och synden åkara och han visar oss att vi levde efter gyrd halsens, vi var bötten vröjelsens, men så säger han så tar han om att vi är frälst av nöj och i Kristus och så säger han i vers 6
og eins og røsti okkun upp vi honum og setti okkun vi honum ui hin himmalska heimin ui Kristus Jesus. Så det Kristus som blitt frelst, det og langt nu sett ui hin himmalska heimin i Kristus. Det her skjermann vi honum. Så det vil si at Jesus han hever sine bror og hon alltid rundt om han. Han tjener henne, hon her hatt det fullkomna som vi suttja ui himmelen. Og det som så fantastisk. Men, legg du merke til, som jeg også visste, men da jeg vet så, hukk som akkurat støv i Kristus, da jeg vet ikke etter noen kjøle, så hittet jeg vet ofte etter akkurat praktiske liv, akkurat støv i folkomløyden som vi har finnet, men akkurat praktiske liv i ørvesene, og det så vi også i samkommende i Efesus, men da jeg vet ikke etter noen kjøle, da hittet jeg vet øyelig ofte etter de ufolkomløyden, men da jeg herren åpenberer samkommende fire åkken, det er tryggvante, så åpenberer han av godle, samme vi hånden i himmelen. Det er myndet som vi øye hever, er hvor vi verlig og det er det som så alvarsamt vi hessen her. Men det så nå i øren kapitlet, så viser han åkken øsene, ja, men jeg har ikke bare en samkomst som ute i himmelska, men jeg har også en samkomst som at du praktiske nivåene, her ikke alltid fullkommen, og her hun å gjøre. Men legg meg til hvordan han sier det i oppenbergen kapittel 2, og vers 8, det vi gjør når det verset skal lukke til hva som nummer. Legg meg til å si her, nu kommer han ner til jøreske sankon, hon som her, mennesker suttje okken på tammatene. Skriva til ønskjel sankon i Efesus. Åre ønskjel her på en. Det er mest jo båberen. Jeg tror vi heter den båberen som omboer sankon i Efesus, og som kommer vi braun. Og for hvor er man kan si, for hver er sankon er det en. Åre ønskjel her kan også mest jo en båberen. Så det kan også være en ønskjel, men jeg tror vi må heter en sånn som båberen som kommer vi braun. Skriva til ønskjel samkomnar i Efesus, og så sier Arne for innan sier han nek om det, så sier han hetta sier han som helter hinner tjej stjøttenar ui høkro hånd. Nu, det tjej stjøttenar til tar som omboa samkomnar, og vi får suttje her på en, jeg heve mine samkom ui mine høkro hånd. Jeg heve mine høkro hånd, ta hun ned i himmelen, er i midtelen henne, men til øyne såles når hun i hele hjørne, hans sannløgjent, han tar praktiske løyve, så det akkurat løyke på samme måte, jeg har en stadvekk øyne i munnen i hånd, øyne til hun i hele hjørne. Han sier, hvor er det? Han som gonger midtelen hinner tjej, ljøsastakene av godle, hatt det samme som han sier i 13. verset 1. kapittel. Så det som var satt i himmelen, her som videre fullkommen, midtelen av godle og skoina, til øysene såles når vi er her og gjør det. Han øysene, og i midtelen så er det ikke noe samkommet her og gjør at det praktiske nivåene. Det er utrolig viktig å legge mest til. Tøy, jeg trykker vi øysene at dette skriver såles når tøy, nek folk hukser som så. Det hukser som så, er frelst og endre føtter, og det Jesus kommer atter, og det vil dårligere gjøre. Det vil dårligere gjøre. Ta skal jeg oppleve Kristus. Ta ferdig er at livet sammen med henne. Men det er akkurat dette vi ikke skulle suttje. Han vil vise okkur til at du langt nu sama vi honom. Øysene mian du her a jörn. En god mynd av hæsen ta vi fyrir jöknum skoji Kristus uttikkud, illa Kristus luiv okkara. Ta kom oin, vi samkom her og sier vi, men jeg kvann, og æren i tåkata skoji her, så vi alltid sæta sålesnar, at Jesus i himmelen, og i a jörn. Og jeg skal hjelpa herran i Jesus Kristus. Og jeg skal røyna gjerra sånn ek fyrir han, og så tar Jesus kjum attur, så møtas vi. Og det er akkurat det som jeg ville vi skal gjøre. Jeg følte ikke skulle så tjata. Ikke så tjata såløs. Men langt nå, det som Jesus sier her på en, er i midtelen samkomna, og i himmelska, er i øysene og i midtelen samkomna, atlastan i menen er her å gjøre det. Selv om man ikke er fullkomna ut i praktiska løvene. Og det er det som han sier. Så vi sier den sannløkene som vi leser i Kolosserbrevet kapittel 8 og vers 22. Her sier vi den samme sannløkene. Lukas og velsmann er samme ved himmelen, så han øysene samme ved hjørnet. Her sier han i Kolossbrand og Sjei 2, «Du taimon vil du god kunnkjøre hvordan rukt og dult det er mittel høytningene. Hette løndramal». Hva heter løndramalet? «Som er Kristus ui tikkun vøn dultarinnar». Til å si at han er øysen ui sunnar sjankum, og videre ui hånden, og han er ui okkun. Så her har jeg denne dobbeltløkken, videre ui hånden i himmelen, og han er øysen ui okkun, men vi er og her er hjørne. Og dette er det som anten ikke at vi skulle suttje, at vi skulle oppleve at men jeg er ikke her, selv om jeg ikke er fullkomne med praktiske løyve, så er han alltid ui mer, som Paulus sier, er krossfester Kristus til han langer er som livet. Men Kristus lever ui mer, og hatt det her er det bindelige som han ikke gjør, er at
jeg er et han som er ut i kong, og det er jeg som skal gjøre verset i kjøkken til kong, og det er jeg som skal fære inn og i tikkere liv, og jeg skal offenbere meg for til kong, så det er sånn at jeg sørger hvor jeg er, og opplever min kærlighet, så blir jeg til en avvokstur av tog som jeg gjør, som jeg ganger med at jeg er folk. Så alle prøvene begynner vi omkring her som Kristus er dårligere og nødt til. Til for jeg knyter det himmelske og ser meg, så vil jeg ikke skulle bare halte, åja, her himmelen er alt fullkommen, nei, øyne med det her jeg gjør, er han sannlagt fullkommen. Jeg vet jo, fyrtjøven, tatoi, nøtoi og fremtoi, vet du fullkommen, vet du røyen som han, og det er det som jeg halte er så alvarsamt. Men jeg visste jo øyne jeg heter, at trobeløyden, vet du, da vil jeg ikke kjenne at Kristus er vimmer, mer, og at han er tjamer, ta er det kjøttet kærlighet som blir kalt. Og jeg tror det er det som hendte i samkommet i Efesus. Samkommet ble for opptidgen via tæna. Hun ble for opptidgen via at gjøre ting for Kristus som i seg selv og i hans som før hun ble det ringt. Det ble en ritual, det ble en rytme som det gjør det. Men hans handlagen at Kristus var ut av hans, han er ferdig bort og kvøy. Du som så og så, hva sier han her? Men i havet her, nu är uppenbarligen 2-4. Att han har sagt allt det goda som det gör. Det dömer om allt det skoj och allt det ratta. Men så kommer han hittar. Men i havet här i mötet här. Att du är färre för att du är första kärlekan. Du är färre för att du är första kärlekan. Så till att säga. Kvå är det färre för att du är första kärlekan. Du upplever inte hända ner. Det är intima mör i sin liv som är vurs ju att Kristus skynar och det är sin att vi älskar han, att vi upplever hans kärlek och liv, ta är det att intima är i mitten och att avväxtren att vi upplever hans kärlek och ta blod av drygkraften och andra gör det livande och vi får leva för Kristus, ta är det som driver oss. Men jag tar ju är det bara en värne eller att det gör Jesus säger tid för en frat till första kärlekan och till utsökning av första kärlekan till ta tid skuna som ta tid er som sålen till hon kommer fotlare med han har med en ersmål, hon är borster kjallt om allt ser gott ut ingen annan är säter utan Jesus Kristus själv och till det som är så allvarsam vi är sned, kvui tui särstu, kvui är detta så allvarsam kvui är Jesus så allvarsam vi kan säga att det är en liten fejler nej, det är en stor fejler tui, lägg mig till. Det var en Efesusbrev kapitel 5. Och det kanske östens utgör det gamla testamentet. God myntar Israel som om han tror och lovar sig vid dig. Och här är det akkurat romantikern som blir mittlen Israel och med en god färg. Det har kommit nya testamentet. Så utgör det östens i Efesusbrev kapitel 5. Där Paulus står som tjunarbandet mittlen konen och mannen. Så säger han till samkomna och Kristus i hoksumhetar. Det vill säga att samkomman blir myntar som ett tjunarband. Mittlen av konen och en mann. Vi vet att allt är inte fullkomna här än. Men från Guds tjänarhållande vill det god häva det sådana här att man tjänta och en drunkor de mötas, de kan man känna någon annan de förlovar sig, så går det tugen och så kan man känna mer och mer till enda så säger de, drunkor säger jag vill gifta mig mer, älskar det? Ja, jag vill också älskar det. Så giftas det, så blir det rätt. Akkurat som vidare rätt. Och vad händer då det rätt? I kärlekan? Vad händer då? Det är som en avväxt. Som MC Singer Sanchez om Pinkerbaten. Kärleks frukten byggde ner. Vad händer där? Böten kommer ut av. Mittlen kärlekan, mittlen mannen och kona. Här kommer kärleks frukten. Här kommer böten ut till en avväxt av kärlekan. Mittlen konen och mannen. Och till akkurat samma som Jesus menar här. Först är kärleken i färden till i kärleken där konan mer än älskar konan och ut i kärleken där vi älskar Herren Jesus Kristus där vi upplever han och där vi njöter han ta kymmer avväxten ta er där bötten ta er där löjv i kymmer och springer ut och det inte händer så är det så allt galt och då säger han i kända versen då säger han han säger vänd vi och ger som och värsk som avr. Jag accepterar det inte, visst det inte gör det kärlekan. Vi vet väl att en kvinna med mig kan gå för böt för de inte älskar någon annan. Men jag går ut i det sådana här. Ja, men tack om inte böt kommer att se på att han har med kärlekan. Det är intima inte i mittelteg. Och det här till er. Det är sådana som har med oss här. Jag vill älska någon annan. Och Kristus älskar oss. Och det är sådana som ska gå in och ut. Och då säger han. Och visst jag hade inte kommit rättliga. Så flyter jag i ljusastäkan. Då ljusastäkan ska skojna. Och ta så färd ljusiga skojna. Det är först och främst att jag upplever hans kärlek. Och så är jag älskar mig att. Är det här färre så är allt färre. Så vill jag bara flyta i oss och stackan. Så
Amen ikke okkom som den første samkommet. Fullkomne Kristus og i honom, men hvis det en time for vekk, at samfunnet ved Kristus for bostor, så alt fær, sier Jesus Kristus. Og tog jeg at øyne rannsakende til okkom. Og så kommer vi spyr dere selv. Så kommer han inn i vers 6, og han tåser om at de heter versk, Nikolajatanna, og de gir evi, og jeg venter etter til det, at vi kommer, og vi finner det verset i samme kapittelet, her får han etter å tåse om lærer Biljams, og så får han etter å tåse om å si her lærerne til Nikolajatanna, så vi vet ikke hva han er, men for ikke å lytte sin rett noe mer. Men så er det vi kunne spørre, kommer til kjente vers. Hvordan opplever vi dette intima, og i midten, Jesus Kristus, han er i himmelen nå, og videre her i hjørnet, hvis ikke han ikke fysisk, hvordan hender det? Vers 1. Det er utrolig viktig. Vers 1. Tann og øyre hever, høyre til som anden sier vi samkomna. Enn for tredje. Tann og øyre hever, høyre til som anden sier vi samkomna. Nå, det er det som har øyre. Hvor er det som har øyre? Det er det som er endreføtt. Det är det som är frälst. Man tror att han är höjre inte. Säger mun, höjre rött munna. Och jag känner han. Och han fyller mig. Till ett och sådant höjre han som är rött. Och höjre anden till han som. Och till brevet kjalt. Och till bojbljant kjalt. Som höjre anden nu givet oss. Kan läsa av det Jesus brann 6 säger han. Tärke kjalt frälsarna. Och svör andans. Som är årgods. Så. Hvis du vill höjra Guds rött. Eller Kristus är rött. Ja, men så måste du täcka svår andans som är årgods. Till hela anden som ösen talar till samkommen i Efesus. Till han som talar Guds år. Och till han som ger det livande i törra livet. Och till han som ger kärlekan livande i törra livet. Som det läser Ron Brown 5:5 som ofta citerar. Vånen ger skammar. Du kärlek i Guds är uthält och görs du åkra. Som höll andan som vi åker ner. Så kärleken blir uthältor eftersom vi läser detta och han ger oss en upplevelse av det. Så att höra det som anden säger till att höra årgods och lust efter årgods. Och här upplever vi god. Och det är det som i ösen tryckve möjliga samkommande Jesus är färdfrån. Hon blir för upptäckning av tärna och hon hör inte rötna till frälsaren. Och höra anden så säger hon, ja men är det mån att höra rötna till andan och till Jesus? Hva sier Jesus om hele andan? Jeg skal gjøre til en annen talsmann. Annen talsmann, vet du hva det mestrer? Det mestrer flere ting. Det mestrer øyn av sammanslæ. Vi leser om at Jesus sier, jeg er vever i sannløgjen løyve, og han sier røstene, jeg skal sende til en annen sannløgjen. Det er rødt. Det vil si at det er andre gjør det livet, og så er det også rødden til Jesus i åkere løyve. Og det er han den rødden som gjør til at vi kunne heve den første kærløgjen i åkere løyve. Säger mun att du Johannes stutcho schejcho säger mun höjre rött munna och är känner han och han fylls med det är bara det som höjre så röttna det är bara det som höjra det som anden säger samkomma och typa samma för den tjunarband hur ser du tjunarband till att höjra röttna att tåsa samma tåsa som älska samma på tammatan och det är som han visar här på och tui är det så viktigt att och att höjra det som anden säger vi samkomna. Och så har vi upplevt det. Nu, årgods är otroligt viktigt. Kunde lycka tacka det här in i rösen. Då vi läser här på ett. Och till dömens vad Bibeln säger om årgods. Salmer 119 och vers 94. Lägg mest till kvart salmisteren säger här. Möjler av David, det var i Kjörtland. Det är själva öjning att kunna skriva den här salmen. Men det går sig hela anden som inblåst den. Här säger han, Salmer 119 och vers 94. Till äviar tyger, Herre. Ständer året ut fast i himmel. Året, det som anden tal, ständer fast till evigar tog. Salmer 119 och vers 94. Och han säger, vad är det? Och salmer 119 och vers 3. Och jag älskar det verset här. Lägg mig till han säger det på en. Ta i året ut vid upplät. Djeva till Elias. Ta i djeva ögnfalton vit. Han är för trätt. Ta i året ut vid upplät. Och lätt upp. Håll i anden, ger det livande för oss. Ta att djeva till ljus. Och så kommer det här. Ta att djeva ögnfalt om vit. Det är inte så att det ofta är dotter ner. Vi har hållit att bo ibland till godfrågningar. Det är klok. Nej. Det är till det ögnfalt. Vanliga människor.
Og det er såleis når vi høyrer røttene fra Hellige Andan. Og det er såleis når vi høyrer Gud. Og det er såleis når vi opplever sånn som anden gjever oss med samkomna. Så her er det direkte at vi kommer inn i noe testamentet, og her får vi da vite at det er Hellige Andan som vi må lusta etter. Og vi må gjøre det nekv. Så hvis vi ikke gjør det, så kan vi komme dette akkurat som og grøv som samkommer i Efesus kjørt, så kan det bare bli rutina, så kan det bare bli rytme. Og tog er det, jeg vil da jeg blir om vetjeng og samkommer. Det er aller viktigste til at folk høyre andans rød, årgod som stender fast og i alle ræver. Så vi ser ikke her en veldig oppmuntring, en av samkommer som er alt var godt, men hun mangler det aller viktigste. Hvor ser det vi akkurat? Hvor ser det vi til her? Opplever dette her? Men han sier vi her. I oppenbergene 2 og vers 1, vi mangler dette verset, hinner jeg av oss om, han sier vi her. Han sier, han i øyre hever høyre til som anten sier vi samkommende, så sier han vi her. Tann og sikrar, honom skal det gjøre at eta av tre i løsens som er i paradis gods. Tann og sikrar, takk at det er først. Nu, jag visste kun att vi är och fullkomna Kristus och vi har finnit hans rasier. Här menar han inte vi att vi skulle röna sikra och äkna er styrke. Då är så för vi under lövna. Så för vi som tar skriftlärd och farsierna som rönt och agerar det gåa och så kommer man uppleva. Det kan inte mena vi. Vad menar han vi? Gåse sikra vi? Vi kunde säga att vi har långt sikra och i Kristus. Men gåse blir vi som säger en åkare. Gåse vita vi till att det som säger en åkare. Hör vad Johannes säger i första brevet så innan. Och i kapitel 5 och vers 4. Här säger han så lös. Ty allt det som fött är av gode sikrar hem. Det är alltså att det som är ändå fött det är sikrar hem. Och här säger Kristus här. Och hette säger han och sikrar hever hem tryggf åkara. Och han säger vad gör det? Kvört han och sikrar kvört han och sikrar hem och han tror att Jesus är sån och gods. Särskilt till tjocken trunna. Och här har vi det aktor. Vi har vår gods som är rött andans. Och tar vi det höjra till. Ta er till att tryggven blir skapt. Tryggven kommer att du som prätiga verar. Här upplever vi inte bara som jag vill säga en sån där. Inte bara som tar vi läsa förengasöv. Nej, vi upplever verliga god och kommer att känna han. Så att han så sikrar. Det gör att vi tryggf, vi har höjra det som anden säger vid samkomna. Vi har läsat Guds ord och höll i anden gör det livande i våra liv. Och sådär som blir kärlöken upplever att han ser kärlöken. Och sådär som finns kärlöken som vi är ut till andra människor. Fri, glädje, länk med och ödlösa tingen som är en avväxt av höll i anden. Det är det som höjra det. Det är sikra, det är vi tryggf. Men han säger vi är. Han är sikrar. Honom ska det geva att äta av trä i luftsins som är i paradis gods. Lägg mig slatt där. Nu, hur säger han detta? Jo, kvärt är lustens trä. Lustens trä var det som var i Edens hava. Adam och Eva kunde gott äta av lustens trä så kunde de äta alla räver. Men det är då först att trä något till kunskap om gott och vilt. Det är fotla. Det vill säga, är det fotla och sint så tar god och bläka det ut ur Edens hava så att det inte skulle äta av trä i lustens så det skulle leva i alla räver. Förstidla det här, att leva i alla räver och ge som syndiga tillstånd som vi tror i. Och han sätter en grob, han sätter som önsk och kom in. Så tjocka allt gamla testamentet är ätgången till lustens trä som tjockvilsen som är symbol av här vid livet. Ätgången stångt. Tjocka allt gamla som önsken släpper till lustens trä. Men här ser han, han är sikrar som syns jag vet sig. Honom ska det geva att äta av trä i lustens som är i paradiskots. Nu är ätgången öppen att vi har finnit av ett liv. Det är bara för att visa oss att avväxten av det som Kristus har gjort att han döjer oss uppfattar och fyller oss synder och det som har vänt vi och tro han det har finnit avväxten att till livsens trä. Det har finnit av ett liv. Och det är långt ut hem. Så nu är ätgången att till livsens trä som inte var i gamla testamentet men i nya testamentet har vi finnit trä av livsens. Vi har finnit det av ett liv. Och det här som i halde är så helt fantastiskt tar vi ett hux som heter så lussens trä är en symbol av det eviga livet och tar man långt ut i uppenbäringen så får vi det som suttit i himlen
og ta Jesus kom natter og vi det dulda gjør, nu kjær gjør, nu kjær himmel, så for livsens tre av er her. Og til sånn symbol er vi eta og vi liva og i alle ræver. Og til motsetning av det som vi gjør her på en. Så vi sitter her, kan fyrsta sankumann som vi er kommet til, og i augustmann er vi her, og sitter her og matar, så trenger gå, du kan lese seg prøvene. Fløyre for tjøkken. Det heter her Anten sier vi akkon som det, og han viser akkon hvordan sankumann øyre er, og hvordan ikke skal være, og det bare tver sankummer her som anker å si til. Og etter for jeg viser akkon, så vi kunne spettle akkon selv, hver stand det ute i kristne løn, hver samfunnet mitt med og herre, etter faktisk gir vi akkon til å lese. Og det faktisk raske år. Og jeg ser for meg til egne løn, at jeg leser det for selv da. Men etter et personlig brev som god til, selv om til tjej, verilig samkommer, men heter Øysten til åkken. Og tog kom vid Øysten ferdig inn og spyrja her som to ganger, her som vi kjenker, hvordan det vi kærlekan? Hvordan det vi første kærlekan? Samkommer en som bare hukser om at det stor ting, og hvordan det vi leser folkets år, tåser det om herren, det kærlekan, eller det bare en rytme? Vi kan ferdig inn, og vi kan spekle åkken og gisner. Og det det som så alvarsamt vi og i ødelenhetsen så måtte god vilja hjelpe okken til å ha hukse om årgods som og det som heller anten sier vi samkomna så vil vilja gjøre etter tog og vil rannsake dem selv opplive hentan kærlige Kristus her og opplive ikke hentan kærlige Kristus her i munnen løyve avhaldende og daglig og som man sier i munnen løyve så kan jeg ikke det en veldig munner og gjennom tjonarbeidet jeg får hjem til kona, jeg sier, nå jeg med, jeg får hjem til kona, jeg elsker det. Jeg minnes en av en gammel maver, og jeg beneser, jeg tror ikke jeg sier også noe utro, han taler jo en av fyr, og jeg hadde ikke bare at han var en sånn øye gode taler, men han tog seg om at jeg må hjem. Og han sier jo et, og jeg fikk nesten tar jeg inn, han sier, jeg vil se meg alt mitt liv, det vil alltid være en glede at jeg må hjem til kona. Til mitt heim, her føler jeg meg heima. Og det fantastisk. Føler du til heima, da du leser Guds ord, føler du til heima i Kristus, så hvordan jeg hukser du om han, manet deg, tørst deg, mygde deg, høst deg, flytter deg, leier deg, stekker du nærmere opp og hukser om og sier, wow, jeg tror som en mann her fire som vi kommer først, som har funnet veldig samfunnet vi har, han sier en av dem, men jeg er ikke fantastisk, det er felles du. Jeg sier, jo, det er fantastisk. Sier du nærkant det? Ja? Eller det tungt? Eller det strev? Åh, atter møter det. Atter at tæna. Så vi må rannsake oss selv og spekle oss noe i sin her. Og det gale, så kan vi rette opp på det. Vi kan be herren og hjelp. Kom, det kærlige sko inn av nødgjøn inn i okra liv. Anke så godt som en suttje og en per som forelsket. Anke så suttje og en person som elsker herren og vittner om han. Det er en veldig vittnesbord. Men folk som bare gjør det vana. Jeg vet det godt, at det er sommer som er møyre, vøybande vi i hånd til noen, alt det kjæft med tås om, men tås om, du har det øyne personer som stiller ut om han elsker herre. Så måtte det vi skal være sånn, lett om å be seg. Gav vi mye fære, vi prøver å takke til fire åpenberingene. Vi takker til fire at hun åpenberer om Kristus. Men vi takker til øyne fire heter, at vi langt vil sette inn himmelske høymen. Hva er ikke Satan, helvete, eller nækker kan skilje oss fra alt her. Da vi trekker vi søgene av, så er det jo han som øyne bøyene ved en fest inn, å få åkne inn etter at det rette spår. Takk for jeg synes ikke med omgang til at herske og dominere dere langer, til vi dere som det lov, men vi er under nøye. Takk for at du løyer dere. Øyne med om vi dere her, og vi tar praktiske løyene her som det ikke er fullkom. Da takker vi dere for det, men hjelp dere. Send denne vetjeng, og i midten av dere som er tøyne bøten, at vi vil oppleve den første kærløkene, og i dere løyene, så sånn at vi kan skyne etter, så vi dere som solen som vi fotlar med, så att meningen kan skyna ut i mitten till som är akkurat närmast. Och i samkommen, och just utanför samkommen, och till som vi inte känner till. Ta be av din närlom. Och vi tackar dig för allt. Och i Jesu namn. Amen.